namn är Edith Granberg. Jag är assistanspsykolog. Detta med assistanspsykologi är en ny satsning av Försäkringskassan. Och vi ska bland annat hjälpa assistansmissbrukarna. Jag menar assistansbrukarna. Att komma fram till att det faktiskt finns väldigt mycket som man kan klara själv. Bengt Elmén. CP-barn. Du ska få ta på dig den här lilla hatten. Helt själv. Det kommer att gå jättebra. Du har ju varit så duktig på våra andra test. Nej, men vad duktig du var. Och se här vad du får, för du var så duktig. Nu har du visat oss att du inte behöver lika mycket hjälp längre. En annan viktig uppgift för oss assistanspsykologer, det är att försöka lindra återverkningarna av olika rörelsehinder. En metod som introducerades av den förra regeringen, det var det här med djävulsutdrivning. Det var moderaten Elisabeth Svantesson som initierade detta. Hon är med i Livets ord och de tror ju att särskilt CP-barn är besatta av djävulen. Och nu ska vi se vad som finns i lådan. En bibel, vitlök och ett kors. Ett problem med djävulsutdrivning, det är att andarna ibland kan hoppa över till en kärl i närheten. Och då får man se upp. Men det värsta som kan hända, det är att man får en liten släng av CP. Och det är ingen fara så länge som Bengt har såna där gula små anti-CP-piller hemma. Det har du väl, Bengt? Jo. Då så, Bengt. Nu ska vi se om vi kan bli kvitt din CP. Skolka, vräsch nu, nasch klado, sei bisch. Vig hädan, Lucidor, du mörkaste av mörka krafter. Nu jag tittar, Jürgen, då. Det är inte bättre. Jag tror jag måste ha ett sånt där CP-piller ändå. Va? Tabletterna. Du sa ju att du hade några hemma. Vilka tabletter? Men då måste jag till närmast apotek.